grenar från träden. Det ser ut att vara Eva. Ja, äpplena hänger ju från... Gud som gråter. Nej, det är äpplena hänger från trädet. Ett äppelträd. Jag tror att Eva där har ätit en tugga av äpplet och är på väg att bli utkastad i paradiset av den där... Shit, jag är ganska avancerad. Symbolik i bilden. Av Leni. Jag anser ganska läsa. Är gul grön ögon med andra ögon? Eller med andra ord. Kan du svara på det? Jag bara... Grejen är att det var inte, man vet inte om det var äpplen. Det var frukt. Så det kan lika gärna ha ett banan. Men var det inte, skulle de inte, vad sa ormen för att lura dem? Att ni ska bli som gud. Ja, och äpplen är historiens frukt. Ni ska äta av kunskapens träd. Frukten. Står det inte äpplen. Nej, sen har ju, symboliken blivit att äpple är kunskapens frukt. Som någon kom på. Men du vet inte vad det kommer från. Har du forskat i det? Kanske inte forskat.